Hej Niklas. Tjena. Ja, eller mer känd som Hejlo Jonsson för de flesta kanske. Här står vi med din E46. Men det var det mest norrländska svaret hittills. Det är bra. Vi inleder starkt. Ja. Men jag tänker vi kommer tillbaka till den här. Så vi kan väl lite mer börja hur hamnar du här med den här liksom? Vart börjar det någonstans? Ja, det har varit en ganska lång väg egentligen. Mm. Som de flesta som börjar med bilar så har man ingen koll på någonting typ. Nej. Och jag började egentligen med bilar när jag var 18. Så det var ju, jag hade ett EPA-projekt som aldrig varit färdigt. Så att det var egentligen då allt började. Lite dåligt för då tar man ut alla EPA-fasoner sen i senare ålder. Ja. Det är bättre att börja med det mellan 15 och 18. Ja, så du fick inte bort EPA-grejerna förrän på de första 18-årsbilarna liksom? Nej. Knappt nu. Knappt nu? Ja, nej men så det har ju varit lite, man har ju haft någon Evo, senast hade jag en S2000 och lite sådana här gatbilar och sånt. Jag var ju lite inne på drifting för en 5-6 år sedan ungefär. Mm. Jag började med en 325 Sugis som jag gav 6,2 för. Ja. Så svetsdiff och trea coils och sånt. Sen då rasade den, så då köpte jag en 328 kombi som var lite mer preppad, enligt mig. Men det var sportstolar och coilsar och lilla styrvinkelkit. Men har det varit någon drifting liksom på event eller har det varit gott sladda? Ja, det har väl mest varit tippa gata. Ja. Jag vet inte, jag har kört inga riktigt, eller ja, jag har kört Scandifoss. Ja. Det kan vi lägga in ett klipp på, för det är mäktigt. Körde med 740 förra året, typ 70 hästar på pappret. Och det kan man ändå ha kul med. Men det är väl typ det. Och sen när jag hade diskodansare, då körde jag ju en 940. Ja, just. Så jag köpte egentligen en helsmidd 940 just innan den här. Då. Och så tänkte jag att det kan ju vara lite kul att sladda med och så. Och sen egentligen nu förra året, då tänkte jag att jag skulle börja köra rally. Ja. För vi har ju fått upp Rally Sweden hit och det är typ det coolaste som finns. Ja. Och drifting har alltid känts lite ouppnåeligt, lite dyrt. Ja, okej. Okay. Så då tänkte du, då började du med rally för det är ju så mycket billigare. Ja, nej, men kör man Vok så är det ändå ja. Absolut. Men var det en Vokare som du hade på gång då, eller? Nej, jag hade tänkt. Ja. Men sen då har vi ju min garagekamrat nu. Jag har nyss bytt garage, Axel. Han ska ju köra drifting. Och då sa jag till han där på våren att jag kan ju hänga med dig och filma om du vill. Mm. För det är ju alltid bra. Ja, för det är väl det. Du har väl ändå haft både kanal och filmat och gjort det rätt många år. Jo, jag vet inte. När jag började med bilar, då var jag kanske 19 något. Jag fyllde ju 27 år. Ja. Så det har ju varit ett tag. Men sen har man ju varit, jag gjorde spelvideos och sånt tidigare. Ja, okej. Okay. Jag gjorde första YouTube-kanalen när jag var 10 eller 11, tror jag. Oj. Så, men var det liksom alltså spelvideos som du började med då? Eller vad var inriktningen när du var 10? Ja, Finns de klippen kvar? Ja, det finns, men det är inte på den kanalen. Nej. Ja, det finns någon som har sagt någon gång att man åkte ett sån här skateboard med fingrarna och grejer. Så det är jävligt coola grejer som finns där. Men jag har alltid varit intresserad av att filma och så egentligen på hobbynivå. Mm. Så det är ju jättekul och kul att kunna se tillbaka på vad man har gjort under alla år också. Nej, så då hängde jag med han och filmade. Då fick man ju lite mer inblick i, ja, för vi fick ju var ju med på SDS och SM och lite olika tävlingar. Så får man en inblick i hur det funkar, hur mycket det kostar att köra och sådär. Och då tog jag egentligen den 940 jag hade, sålde den och så sålde jag min S2000. Och sen tänkte jag väl leta upp någon bil där i typ 100-150 000 kronors klass. Mm. Som du kunde ha egentligen, ja, men som var en fullt fungerande driftingbil och inte behöva bygga så mycket själv. Liksom. Nej, kanske inte riktigt. Tävla heller så där bara. Nej. Men gött. Ja. Så, för det, man verkar ju ha roligast på banan. Ja. Det är så, varje gång man är på en bana så ja, man blir lite avundsjuk på dem som kör där ute. Ja, men det blir väl så. Sen är det så där liksom, visst, sladda på gatan är en sak, men på banan blir det något helt annat. Ja. Så det är väl klart, då fick du lite blodad tand av att bara stå bredvid och filma. Jo, alltså jag vet, när vi var på SM, då hade jag filmat, vi hade en hel träningsdag innan. Mm. Full bara. Och då hade jag filmat hela morgonen och sen du vet, alltså det blir så, jag vill bara köra så jag fick ju lägga mig in i bussen och typ bara så får jag klara fan inte av. Det blir abstinensen blev för hög liksom. Jo. Nej, så jag sålt väl egentligen typ det mesta som jag hade. Och sen då började jag leta bilar och det var problematiskt. Alltså skitkonstigt. Jag fick ju sålt min S2000 på 3 dagar. Ja.
typ. Och fick 40 000 mer än vad jag gav för den. Och då hade jag inte gjort mycket. Så men det var helt... det just, det måste ha även varit för att S2000, dels är det ju inte en jättevanlig bil att få tag på. Och sen var det väl så där, de hade väl även fått kanske en liten hype liksom. Jo, nej men, och sen fick jag väldigt bra pris också. Mm. Men det är så sjukt för det brukar aldrig gå bra att sälja någonting. Sen då kom det till att köpa och det här är sjunde bilen jag skrev på. Och ja. Det satt aldrig jag så jag vet inte, det är jättesvårt att köpa än. Men det var ju då att man gick upp från 100 till 150. Sen började man ju närma sig 200. Mm. Och ska det ge så mycket för en bil, då gratt man ju tävla. Nästan. Ja. Alltså, det tyckte jag i alla fall. Mm. Så till slut då var jag så less. Och så Jim Olofsson, som vi båda känner. Mm. Då skrev jag åt han, du ska jag bara skita i allt valder och köpa mig en premiumbil. Han bara riktig bil direkt liksom. Ja, ja. Och så sa han så, vilken är du sugen på? Skicka åt han och så han bara, jag har hört om det till han. Du ringer och ser vad han säger. Ja. Så det här är Henrik Åkessons gamla bil. För han har väl, han har tävlat med denna? 18-21. Ja. Jo. Ja, för han hade ju E30 innan och sen så byggde han den här. Exakt. Ja, och så att du har egentligen, ja men du har köpt en tävlingsvärdig bil. Du har inte behövt göra någonting. Nej, ja, den är helt för reglementet. Ska inte vara någon bekymmer någonstans. Så och, i år är det tävling som gäller? Ja, och om inte spridaren hade varit på service hade jag kunnat starta den för det nu. Ja, för det är egentligen bara det. För du spridaren är på service, sen är den bara att bli på nyckeln och tuta och köra. Ja, och jag vet ju som sagt, den här bilen har ju gått sedan, jag tror han varit färdig 18. Mm. Och den har ju gått sedan dess. De har ju prövat, se vad som funkar, se vad som inte funkar. Det här funkar. Mm. Så jag vill inte göra överdrivet mycket. Jag har inte så stora planer för att jag ska sätta in ett C-tech-uttag. För jag har ett sånt här litet batteri som sitter där. Ja. Det är lite svårt att nå med krokodilkameran. Ja. Så funderar jag på att måla kompressorhuset svart. För jag tror det ska bli snyggare. Så det är två stora investeringar som krävs för att få bilen färdig. Ja, det är så sjukt stressigt här i garaget. Och så tittar du på bilen där bakom och han med magsår borta i hörnet här. Ja, men någon gång ska man väl få den här lyxen. Sen så, vi kan ju ta lite snabbt om bilen. Mm. Den är kanske inte superspeciell i dagens mått för driftingbilar. Men vi har en M54 B30 Smid turbomaskin, 600 hästar, 3-skivig koppling och en GS539 DZ, 530 diesellådan då. Och sen bakvagnen är en 215. Mm. Så. Hur är det när du har, för jag misstänker då, eftersom den kommer från Åkesson och han är nära med Tobbe Olofsson på T-parts. Kan jag tänka mig att sitta lite T-parts-grejer? Absolut. Vi kör stora T-parts framvagn och Stagen i bakvagn. T-parts är även med mig som samarbetspartner det här året. Väldigt tacksam för det. Jag tycker binstyrning funkar jättebra. Mm. För det är väl också en sån grej, precis som vi har pratat om tidigare, att sponsorer är, även om du har köpt en färdig bil, så kostnaderna slutar ju inte där för det. Nej, så är det ju. Men T-parts är en av sponsorerna. Är det några mer som du har med dig som... Ja. Ja, du har lite drickare eller lite produktplacering. Det är viktigt. Nej, men Latitud är ju med lite år. Det är också kul med några här uppifrån. Ja. Även om SVT vill säga annorlunda. Ja, vi har ju hört det att det är småländskt. Ja, men som sagt, morsan min är småländsk också. Ja. Och det är väl ingen som tycker att jag är mindre norrländsk för det, tror jag. Nej, men då är det, det är ingen snack om det. Nej, men vi har väl några i faggorna här. Men det är ju lite klurigt som sagt. Speciellt med dagens läge i ekonomin och så. Och sen vill man gärna ha märken och sånt som man känner att man själv kan stå bakom. Ja. Så. Men så är det. Och sen blir det väl så här som för din del, nu har ju du då, även om du har hållit på länge och kanske har gjort ett namn för dig, så är det väl kanske, du har ju inte kört drifting innan. Så det kan ju vara svårt att bara som första år komma in och bara, hej, vill ni sponsra mig med det här liksom? Ja, men jag tror ändå i dagens läge så, nu vet jag inte vilka som ska köra RM till exempel. Nej. Men jag är ju lite mer en youtuber som ska tävla. Ja. Och det är ju bra i dagens läge. Hoppas jag så. Att... Ja, för det känns ju som att det är många, om man tittar på lite stora kanaler som går åt det hållet. Att de faktiskt hittar en del i bilhobbyn där tävling blir en del av det de gör liksom. Och skapar sitt content därifrån. Ja. Nej, så man har väl det lite som trumfkort. Det handlar ju mycket om att synas idag, men... Ja, tanken är väl att det ska gå bra också. Nu har jag bara kört den här bilen 2 gånger. Och första gången så rasade jag växellådan på den, så det hann inte bli så många varv. Ja, för den här var du nere och hämtade i, ja men inte jättelångt ifrån där Henke bor. Nej, och på ert event så fick vi provköra där lite grann och kolla igenom. Så att det var en jättebra affär. Helt perfekt sätt att göra det på egentligen. Mm.
Så fick provåka några varv och sen köra lite grann och sen ha sönder. Så att det är som en helt vanlig drifting här. Precis som en vanlig drifting. Ja. Fast du fick betala ännu mer för vi var tvungna att köpa bilen för den gick sönder också. Typiskt. Jo, fast det hade jag gjort redan innan. Ja, det var påskrivet. Men jag fick med en extra växellåda så att det var ju tur. Men jag sa det att jag inte sin stress så jag tar hem och sätter upp den där så hinner man lära sig lite om att meka. För det blir ett bekymmer. Nu är allting byggt jättebra och servicevänligt på den här. Men det är ju inte jag som har byggt den. Så man lär ju väl att lära känna bin så att man vet när man behöver skruva. Ja, för det kan ju vara allt ifrån att du ska typ göra en bultcheck. Liksom. Har du byggt den så vet du att men här är det de här storlekarna jag behöver för att dra åt. Liksom. Men nu så blir det väl... Första tävlingen får ju även bli en liten läro för att skruva med bilen också. Jo, och det är spacers på drivaxlarna och det är olika grejer överallt. Jag har faktiskt planerat... Nu i vinter eftersom jag inte har jättemycket för mig att köpa hem. För jag ska ju sätta ihop som en racebuss sen också. Mm. Och då måste man göra som en verktygskit. Jag är som en verktygskille. Det är kul. Ja, vi ser det. Det finns mycket roliga maskiner här borta i gömmerna. Ja, så jag tänkte nästan om man skulle färgkoda alla bultar och verktyg. Ja, så du vet att den är dit. Ja, så det kollar jag lite på. Nu jag vet bara inte riktigt vilken färg jag ska ha. Men speciellt också om någon annan ska vara med och meka på bin. Så är det enklare att be om en lila än att be om fyra olika nycklar och det var storleken över den största typ. Så att det är väl lite sådana grejer. Men jag vill inte göra onödigt mycket för jag vet hur det blir då kan man få problem. Och jag vill köra. Men RM har du ju nämnt då, så det är RM-serien som är tanken i år? Ja, tanken är väl att köra RM. Det blir tre tävlingar och sen även hinna med så mycket fri event som man kan. Så som typ gatbil. Vi har ju Scandifoss här uppe också, roligt event och kanske om Jim har något och så. Kör så mycket som möjligt, helt enkelt. Ja, för det måste ju också vara det här liksom, du ska tävla med den, då behöver du även lära känna den lite. Ja, men jag är inte överdrivet nervös ändå. Jag vet inte, man har ju sladdat mycket, men bara med grejer som är sämst typ. Ja, så nu har du de bästa förutsättningarna. Ja, nej men alltså, min bruksbil den kostar ju typ 5000 spänn, 740. Och nu har ju Tobbe också fixat TXR-kit på den. Så nu kan jag träna när jag kör till OK om jag vill det också. Så att, nej men det känns ändå bra nu när vi fick vara och köra på Pengfors efter jag köpte den. Då fick man ju bli lite varmare och jag tror inte det ska vara någon bekymmer. Jag har aldrig kört pendeln på asfalt. Nej. Men vi körde lite på isen nu och jag och min kompis Levi har kört alltså, här ute i många år nu. Så tanken är då att det ska gå bra. Ja, men du, alltså, körningen har du fått via andra bilar, men den här har du inte hunnit få kört så mycket med ändå. Men förhoppningsvis då, med tanke på att du nu har köpt ett bättre material att börja med, så ska det vara rätt så enkelt att bara sätta sig i. Ja, nej men och, som sagt, beprövat och klart och hjulvinklarna, jag tycker allting känns bra. Mm. Den är faktiskt väldigt enkel att köra. Jag tror du också skulle täcka dig om fordonsladden igen. Ja, den är lite trång när vi får ladda. Men vi har ju pratat om det tidigare just med det här med team och allt runt omkring och sponsorer. Typ sponsorerna har ju gått igenom, men just teamet där, drar ni lite nytta av att ni delar garage, du och Axel, eller hur gör ni där? Ja, Axel ska ju då köra SM, så vi kommer köra samma, vi kommer vara på samma ställe. Mm. Det är bara däcken som skiljer. Mm. Vi får ju köra på däck som är väldigt lik varandra så att det blir någon bra konkurrens. De måste ju köpa dyra om man har råd. Ja, precis. Men eftersom typ min buss jag kommer köra har ju bara tre platser. Förmodligen den Axel kommer köra också. Och tanken är väl där att vi hjälps åt om grejer blir trasigt. Ja, men ni blir ju som egentligen ett team med en bil i varje klass. Men exakt. Och så vi vill ju vara väldigt mån om den mediabiten. Mm. Och jag hade väl tänkt att jag ska ha med mig en som filma och typ en mekaniker. Mm. Den här ska ju inte vara så mycket problem med på den däcken vi ska köra. Nej. Men som sagt, skulle det vara något stort så kan vi ju skifta lite mellan. Och sen då kan vi ju filma åt Axel också. Och så kan jag redigera och så får vi allt gjort på en vettig nivå liksom. Ja, men just förutom det här då, om man säger vad gör Halo när han inte... Nu behöver du inte skruva så mycket med den här då. Så vad är det annars? Vi ser det står lite 3D-printers och sån här. Vad består dina dagar av? Ja, allt möjligt. Mest av mekan med 740 som jag har stått där ute. Det är mycket problem med om nu. Han är inte glad längre efter. Så istället för att du köpte den här färdig så du kan lägga mer tid på bruksbilen. Ja, nej men jag är som sån här bil-youtuber då så att... Man försöker väl hitta på projekt och sånt här och sätta på nya delar och bygga grejer. Jag har ju just fått den där 3D-skrivaren. Mm.
Nu håller jag på att ta på mig lite uppdrag på den och jag håller även på. Jag köpte en lite finare som kan skriva lite kolfibermaterial och sånt också. Mm. För att det är lite fränt att kunna göra lite egna lösningar och bildelar och sånt där. Ja, men då finns det rätt mycket tankar och idéer där uppe i huvudet. Jo, man har just börjat lära sig CAD och det är ganska roligt när man kan sitta och finula och sådär. Ja, men lite, pröva lite verktyg och sånt gör man ju här inne. Och är mest av mysgarm egentligen. Jo, men det här, ja, nu är det inte så mycket mygg på den här. Vad jag gillar, men jag tror i sommar kommer få lite att göra. Då kommer det bli, men det blir ju även det här liksom som du sa, det blir en läroprocess. Och så får du se lite vad som kommer behöva skruvas med och vart den, om det finns några svaga punkter och vart de dyker upp. Liksom. Ja, men det är bra det i alla fall. De flesta vet jag om. Och de delarna har jag också. Ja, det är förberett och klart. Liksom. Så det är ju tur med att ha. Men man vet ju aldrig vad som kan hända. Nej. Liksom en GS5, man ska inte gå sant när man är och lallar runt sådär. Men, kan men det kan ju hända. Det är liksom, finns ju undantag. Ja, ja. Men förutom det här, om du sa det just att du håller på med lite content och YouTube-biten. Vad har varit, om man lyfter bort drifting liksom, vad har varit något projekt som du har gjort som liksom har funkat riktigt bra eller som har varit jävligt roligt att göra? Jag hade ju en Evo tidigare och det var väl som min första riktiga projekt eller vad man ska säga. Den tog jag ju isär mer än vad jag skulle ha gjort på och sen blästra under reda och det vart lack på firma och jag försinkade skruvar och köpte pulverlack också, pulverlack och grejer. Och jag bytte bussningar, armar, allt så att den skulle bli fin och fräsch. Den var riktigt bra faktiskt, men den är utomlands just nu. Det var en Evo 3, så de är inte så lätt att få tag i reservdelar längre till. Nej. Och det var lite där det brast, jag ville ju som köra grejerna. Och om man ska behöva PayPala någon i Malaysia när man har pajat någonting och hoppas på att det kommer. Att det dyker upp något. Ja, då känns det som inte så här jättekul. Nej. Kanske. Ja. Men det är återigen då just att det känns som att det är ingen brist på idéer och grejer att göra och hitta på projekt. För som du sa där, du köpte ju en pulverlack. Då var det så här, det kan vara bra att ha. Ja, ja. Nej, men då köpte jag bläserskåpet och den där kompressorn som står där. Ja. Nu har jag bara en liten pulverlack så jag insåg att det är fan värt att lämna bort de stora grejerna. Ja. Men ja, det är lite kul att pilla runt och sådär och göra grejer och sånt. Sen, det som jag tycker är svårt egentligen med YouTube, som börjar gå lite bättre det här året, det är ju att det är ju ganska, om vi säger om jag skulle göra spelvideos, så köper jag ett spel och spelar lite. Mm. När man gör bilgrejer, och helst om man vill göra liksom spännande videos som jag tycker är roligt, då vill man ju helst ha en budget som är typ hur stor som helst till alla videos. Ja, för att kunna verkligen göra något som sticker ut eller som, liksom, som ger resultat och views och hela. Ja, för om vi säger typ att ja, men jag skulle vilja göra en video när jag byter turbon på den här, den kostar ju minst typ 10-15 miljoner, säger vi. Så att det är lite svårt, för att jag börjar komma igång lite mer. Jag gjorde videos på engelska ett tag för att jag skulle prova det. Ja, du bara så. Nej, nu kör jag. Då kör du dem helt på engelska. Du pratar allt var på engelska. Yes. Mm. Ja, jag tänkte att, men det, ibland är det bättre att vara en liten fisk i en liten pear. Eller en stor fisk i en liten pear. Inte mot en liten i en stor pear. Ja. Så att säga. Så du bytte till svenska igen och så bara, nej, det får räcka med Sverige för nu liksom. Ja, ja. Och sen då 2020 med ekonomin, hur den blev då, var väl inte bästa året kanske. Så att det handlade som lite på nedåtgång där, men nu känner jag väl att jag har kommit igång igen. Nu är det svenska också. Mm. Och det känns som att i år kanske vi kommer ha med oss lite folk som kan göra det enklare och göra det jag vill göra. Ja, jo. Men vad är målet för året då liksom? Är det bara, har du någon tanke? För det är första gången du tävlar så på det viset, men har du någon tanke? Vad vill du liksom nå med detta? I år så skulle jag, förutom den här då, vilja komma igång ordentligt med YouTube-kanalen igen. Mm. För jag tycker det är skitskoj. Målet med den här är att vinna RM. Mm. Jag hade inte tänkt med något annat i alla fall. Ja, det är väl känns som ovärt att köpa en sån här bil annars. Ja. Att det är planen. Sen har jag ju inte kört så mycket. Nej. Men ja, jag tror de flesta har det som plan när de börjar tävla. Vet du hur många det är som kommer köra RM i år? Jag har ingen koll tyvärr, för de la ju ut, men då var det både RMS med många som hade anmält. Ah, okay. Men det kommer väl här i dagarna, tror jag. Men jag vet ju några som ska köra riktigt bra chaufförer. Ja. Så att jag tror att vi kommer få hård konkurrens.
Ja, men då för eran premiär, är det någon gång i maj eller när är det? Ja, slutet på maj, ja. Mitt Sverigebana. Härnösand. Så är det nära. Det är ganska bra nu, för nu är det två tävlingar som just ovanför Stockholm och så en där. Ja. Så det är inte så långt. Nej, det är inte så långt ja. För er. Det blir typ kanske 100, strax över 100 mil tur och tur till två av dem och så har vi, vad blir det, 40-60 tur och tur till Härnösand. Ja, ja, för ni har, det var Lunda och sen Tierp också va? Ja, ja. Så att det känns ju skönt att man inte måste ner till typ Skurup eller något sånt. Mm. Ja, det kan jag tänka mig. Det är ju fortfarande så att avståndet har ju alltid varit nackdelen för många här uppifrån. Liksom. Så att... Ja, ja. Jag har ju även någon som kommer kliva in och hjälpa med diesel. Frågan är väl vilket, alltså för att få bin istället. Frågan är väl vilket av företagen det går via, men det är ja. Familjeägt. Ja, för det är ju fortfarande, det är också en sån här grej som inte många tänker på. Bara för att den står här, den ska ju tas till alla tävlingar också. Det är, det är mat och det är boenden och alla de här. Så det blir ju kostnader. Ja, om vi säger... På första powerlift-tävlingen som vi körde med Axel, jag vet inte, det gick så sjukt lite däck då och så körde vi dubbla bilen. Mm. Men snäppet mer än hälften av kostnaden för den tävlingen är bara diesel. Ja. Så då, jag menar, desto närmare tävlingarna ligger desto bättre. Så att du, ja, ja. Och det är väl också någonting som, för det finns ju mycket förare här uppifrån den här delen av landet. Så att det, nej, det ska bli riktigt kul att se. Ja, nej, men det känns sjukt roligt att man... har fått den här som möjligheten att få prova. Och jag vill inte slösa bort den nu. Det, den största pressen jag känner egentligen är väl från mig själv att jag vill bli bra snabbt. Mm. Och lära mig mycket om när jag kör. Ja, och det är väl, alltså, så är det ju för många. Men just den största pressen kommer väl oftast inifrån. Så att så länge man kan lära sig att hantera den. Liksom, så att... Ja, ja. Så det är väl det är sitt och mycket analysering över klipp och sånt här när man har kört. Och det blir ju, varje runda man far ut och kör med en sån här bil blir ju ganska dyr. Mm. Så det vill ju göra det absolut mesta du kan av de däcken du har på. Men kommer ni, hur kör ni, för kommer du ha med någon spotter och lite sånt här och få spotterhjälp när du kör, eller hur kommer det? Ja, det finns en risk på några tävlingar att vi kommer ha en bra spotter. Mm. Jag vet inte, Axel. Tror han kom upp från Katrineholm? Jaha, ja. Finns en risk i alla fall. Det finns en risk att vi har med en bra kille. Det är kul. Ja, men jag vet inte, som sagt, vi får ju lappa ihop det så bra som möjligt. Och jag har dåligt med planer egentligen. Ja. Jag vet inte riktigt vem som ska vara min meken och jag vet inte vem som ska filma. Du har lite kvar att reda ut innan det är dags. Ja, men hellre jag snosar. Oavsett om jag ska bita däck själv så kommer jag stå på start. Ja, det är helt rätt och det ser vi fram emot. Och förutom då det här, vart hittar man, är det Halo Jonsson på? Halo Jonsson på Instagram, Facebook, YouTube, Patreon. Så har ni Halo Jonsson Official på TikTok. Och det var ingen som stal konto, jag glömde bort att läsa ordet på förhållandet. Ja. Ja. Så att ni kan hitta mig där lite överallt och på banorna i sommar. Mm. Så bra, då tackar vi för detta så länge. Ja. Ha det fint. Ha det.